Hallå! Idag är tema sport. Ja, faktiskt, i Bibeln står det om sport. Vet ni inte att av alla löparna som springer på en tävlingsbana är det bara en som får priset? Spring så att ni vinner! Yeah! Så står det här. Första Korinthierbrevet kapitel 9, vers 24. Yes! Hebreerbrevet kapitel 12, vers 1. Låt oss då lägga bort allt som tynger, och särskilt synden som snärjer oss så hårt, och löpa uthålligt i det lopp vi har framför oss. Men alla som tävlar underkastar sig vid allt hård träning. De är normala sportsmännen, löparna, för att vinna en segerkrans som vissnar. Men vi troende Jesu lärjungar, vi gör det för att vinna en krans som aldrig vissnar. Det står det i Första Korinthierbrevet kapitel 9, vers 25. Hård träning. Det ska tränas. Hård träning så man får belöning. Och den som är med i tävlingen ska också följa reglerna. Annars är han diskad. Så att, ja, så hård träning, fokus och ge inte upp. Never give up. Och viktig påminnelse. Det här är jätteviktigt. Man slarvar kanske med sin bibelläsning, sin bön. Man tänker nog, ja, att alla blir kristna, alla kommer till himlen. Och märk väl, den som tävlar blir inte krönt med segerkransen om han inte följer reglerna. Bibeln, det är Guds bok, det är Guds regler. Om du inte följer vad Gud säger och gör som han säger, så blir du underkänd. Den som tävlar blir inte krönt med segerkransen om man inte följer reglerna. Andra Timoteusbrevet kapitel 2, vers 5. Det är viktigt där. Så. Jag löper alltså inte utan att ha målet i sikte, står det i Första Korinthierbrevet kapitel 9, vers 26. Jag löper alltså inte utan att ha målet i sikte. Yes. All right. Alltså, det är inte alltid lätt att veta åt vilken håll man ska springa. Springa dit eller dit eller dit eller vart ska man springa. Nå, bra att ha en kompass. Bibeln är min kompass. Jesus är min mästare och kapten. Så om han säger spring åt det hållet, så dit springer jag. Och jag springer hårt för att löp för att vinna det. Bara en vinner. Säger Bibeln, löp för att vinna det. Förstås är det många som löper och vinner. För alla får ta till sig det här budskapet. Löp så att du vinner det. Pris som Jesus har. Den delar i en sån här vanlig deling. Så du får en krans, en medalj. Men vi som springer med Jesus, så vi kommer att få evigt liv som lön. En krans av guld, nej, silver, nej, diamant, det är mycket bättre. Vi får prisa av Gud själv, evigt liv. Syndens lön är döden,
Men Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus. Så om du ibland måste ta paus och ta, dricka någonting och vila, det är okej. Men tappa aldrig fokus på Jesus och på uppdraget. Löv framåt. Yes. All right. Var springer jag för sakta? Nu är det hårt. Det är bra. Yes. Aj, aj. Gud är god. Oj, en sån ska man ha. En sån ska man ha. Nej, jag skojar. Att åka moppe, så det är inte så bra motion som att springa. Och jag boxas inte likt en som slår i tomma luften. No, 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 no. Här står det i första Korinthierbrevet, kapitel 9, vers 26. Jag slår min klopp. Kapitel 9, vers 26 och nu 27. Istället så slår jag min kropp och tvingar den till lydnad. För att jag inte själv på något sätt ska komma till korta vid provet när jag predikar för andra. Vers 27. Mm. Ja. Ja, det var jobbigt. Nej, det var skoj. Till sist ännu här. Jakobs brev, kapitel 1, vers 12. Salig är den som håller ut i prövningen. Ty när han har bestått sitt prov, skall han få livets krona, som Gud har lovat dem som älskar honom. Och till allra sist, från 2 Timoteus, kapitel 4, vers 7-8. Jag har kämpat den goda kampen. Jag har fullbordat loppet, säger Paulus. Och du också, om du har gått med Jesus och faktiskt levt värdigt din kallelse. Efesierbrevet kapitel 4, vers 1. Lev värdigt din kallelse. Så du kan säga att du har kämpat den goda kampen. Jag har fullbordat loppet. Jag har bevarat tron. Nu ligger rättfärdighetens segerkrans i förvar åt mig. Den ska Herren, den rättfärdige domaren, ge åt var och en, åt mig och dig, på den dagen. Alltså på den dagen när Jesus kommer tillbaka för att ta oss hem. På den dagen ska Herren, den rättfärdige domaren, ge åt mig, och inte bara åt mig, utan åt alla som älskar hans återkomst. Så det väntar en segerkrans. Att alla som väntar på honom och älskar hans återkomst. Så gör dig redo. Ta emot det här jag försökt förklara och löp uthålligt i det lopp du har framför dig. Att du en dag kan säga att du har kämpat den goda kampen. Trons kamp. Trons kamp. Och du har fullbordat loppet. Och du bevarar tron. Så håll dig nära Jesus. Det säger jag om och om igen. Håll dig nära Jesus och läs Guds ord. Och ta tid nu när det är coronatider. Och ta tid och fördjupa dig i Guds ord. Och be. Och be heligande, kom. Upplys mig. Påminn mig om allt som Jesus har sagt. Herre, lär mig. Jag vill gå med dig, Herre. Mer frimod än förut. Med glädje och med din kraft, Herre. Och radikalt följa dig och lyda ditt ord. Kosta det kosta vill. Människor får säga vad de vill. Men jag tänker löpa. Och jag tänker hålla fokus på Jesus. Hoppas du tänker på samma sätt. God bless you. Yes. Bye bye.